på er mina hundvänner! Den här gången vill jag prata om nosework och jag vill presentera 3 superbra peppiga övningar för hundar som inte riktigt har förstått poängen och förstått hur kul det är med nosework. För jag kan se ibland att trots att vi tränar och har bra belöningar och sånt där, så är det en del hundar som ändå går liksom lite på halvfart. Det kan bero på rasen och det kan bero på personlighet och det kan bero på att de inte fattar riktigt poängen med hur roligt det är att jaga nosework-doften. Så därför ska jag nu presentera 3 riktigt boostande övningar som driver upp motivationen och taggar hunden på att jaga den här nosework-doften. Så kolla in! Första tipset kallar jag för skattkistan. Du kommer att sätta ut doften, gärna i en tesil. Och bakom doften, liksom i direkt anslutning, så har du gömt en skattkista med något riktigt smaskigt. Och det kan vara mjukost eller blöt kattmat eller leverpastej eller något annat som din hund verkligen är crazy för. Så kläm ut lite skinkost i en behållare, sätt på locket och så går du och gömmer det här. Så. Nu sätter jag in tesilen med doften här, så den är liksom ytterst. Och så skattkistan strax bakom. Gör i ordning här. Så hunden kommer och söker, känner doften, känner förvisso lite doft kanske av skattkistan också. Men ändå så är den lite förpackad och blir en större överraskning än om du bara hade liksom en pairing, en godis vid gömman här som många andra brukar ha. En skattkista blir en ännu större boost för du kan ha ännu smarrigare gotta än en vanlig godis. Och den blir också en liten större överraskning. Här kommer hunden och söker, hittar doften och så kommer du, wow, vad hittar du här? Och tillsammans tar ni fram den här skattkistan. Hunden får smaska på det här bredvid doften. Och verkligen känna att vilket värde det här får. Och hunden kommer att, om det här upprepas några gånger, verkligen känna att när den hittar doften, morsan, farsan, kolla vad jag har hittat. Hjälp mig ta fram skatten som jag tror finns där bak. Och ibland finns den där bak. Och ibland kanske det finns i din ficka istället. Och så tar du fram den och belönar vid gömman. Duktig var vi här, Kolla vad vi är här. Wow, har du sett? Mums! Oj! Wow, så smaskens! Och det var grejer, va? Här har jag gjort ordning för övning 2 som jag kallar liksom för korvknappen. Här har jag 5 behållare. Den här har doft i sig. Den har framsidan upp så det blir lättare att komma ihåg. De andra har baksidan upp. Det kan vara ett tips ifall man har problem med minnet. Här har jag doften. Och när hunden kommer och söker, så fort jag ser att den registrerar doften så kommer jag kasta en godis. Godisen kommer nog studsa iväg en liten bit. Hunden får och hämta den. Och sen står jag och väntar på att hunden liksom söker sig tillbaka till den här behållaren med doft. Annars kan jag hjälpa till lite och dutta lite. Så kommer hunden tillbaka, puff, en ny godis, springa och hämta, komma tillbaka, puff. Så får jag verkligen boosta den här, att hunden lär sig att kommer jag tillbaka till doften så blir det liksom en korvknapp, då flyger genast en ny godis ut. Och det boostar doften på ett väldigt bra sätt. Bra.
Korvknappen går bra att leka på andra typer av gömmor också. Det är bra om det är lite ren yta när du ska kasta godisarna så att hunden inte behöver söka rätt på dem i gräs eller grus eller så. Utan försök hitta en ren yta så inte godisarna heller ska trilla in under saker. Då blir det skitbra. Duktig! Här är ni. Ja, det vill se ni lycka för det. Det ska alltid trilla ner ändå. Stopp. In. Så är det. Bra. Bra. Duktig. Då ska jag strax gå in på det tredje tipset. Och det är det peppigaste av dem alla. Det gör man bara med hundar som verkligen behöver driva upp sin jakt och sin entusiasm och sin motivation. Men innan jag går in på det så vill jag ju berätta att jag har ju jättemånga nosework-övningar, bra nosework-övningar i den här nosework-kortleken. Och det är övningar som ger just motivation och driv och sånt. Sen har jag också övningar för liksom djupa, höga gömmor, klass 3-sök, fordonsök, fokus på behållare, ja massa andra sådana saker. Så kolla in min kortlek, den kostar 429 kronor. Plus frakt om du ska ha den skickad. Och du får 51 riktigt bra övningar där du skannar en QR-kod. Skannar av den och då skickas du till en film där du kan se direkt hur jag har tänkt att övningen ska göras. Så det är liksom inte bara en torr kortlek utan det är en kortlek med 51 filmer och instruktioner som visar hur du ska träna de här övningarna. Då är det dags för den tredje superpeppande övningen för hundar som verkligen behöver få upp drivet. Benji kanske inte riktigt är representabel men jag tar honom ändå. Doften i tesil. Lek med den som om du vore en kamptrasa. Kasta iväg en bit. När hunden kommer fram till doften, belöna fort som tusan att du ska hinna springa dit också. Nu ska du få se. Ja, bra. Ja, bra. Ja, bra. Och blir det så här, faktiskt, stoppa in en god bit här också då, så blir det lite mer taggad på att följa med doften. Bra! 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 Duktig! Bra! Bra! Ja, bra! Duktig! Bra! Duktig! Bra! Bra! Duktig! Bra! Duktig! Bra! Duktig! Bra! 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 Duktig! Bra! Bra! Bra!
Så det var de 3 tipsen. Hoppas att du gillar dem och hoppas att de kommer till att hjälpa dig att få lite fart på hunden. Och återigen, glöm inte bort att det finns 51 bra övningar i den här nosförkortleken. Och skulle du gilla den här filmen så får du jättegärna bli prenumerant. Då blir jag så glad. Ha det gott nu och lycka till med träningen!